Hej Pablo! Hej Bacon! Ska vi leka jage? Ja, du får vara. Okej. Okay. Du kan inte ta det. Det kan jag inte. Ja. Oh, hur gick det? Gick bra. Du kan i alla fall inte ta mig. Tagen. Hallå, det där ska du få väl. Jag kallar honom för den okända svarta mannen. Svarta mannen? Vem vet? Jag vet inte riktigt vem han är, men han ser ganska tokrolig ut. Jag är Charlie Chaplin och jag kan skådespela för er om ni vill. Jag ska berätta om mitt liv. Jag har varit stor skådespelare genom historien och jag kan göra många saker. Han verkar tråkig. Ja. Hej då Pablo. Hej då Bacon. Vi går. Hej då. Ursäkta mig, men ni skulle ju lyssna på mig. Hej då svarta mannen. Jag är den store Charlie Chaplin och jag brukar vara stor.